två lagen såklart. Mycket historia. Och här kommer Boden, en två mot en. Oj, vilken fin passning. Ja, jättefint spel de två lagen såklart. Mycket historia. Och här kommer Boden, en två mot en. Oj, vilken fin passning. Ja, jättefint spel. Boden kan ta ut pucken genom. Och där kommer då Höglund igen och den är i krysset. Där står han lite felplacerad. Boden kan ta ut pucken genom. Och där kommer då Höglund igen och den är i krysset. Där står han lite felplacerad. På backplats nummer 10, nummer 33. Går på skott och det är mål. Det är mål. Det är 1-1. Med exakt 2 minuter kvar av första perioden. På backplats nummer 10, nummer 33. Går på skott och det är mål. Det är mål. Det är 1-1. Med exakt 2 minuter kvar av första perioden. Glida in i Bodens zon utan problem. Och det är 32an som ytterligare mål. Eller är det någon som styr där? Nummer 1. Glida in i Bodens zon utan problem. Och det är 32an som ytterligare mål. Eller är det någon som styr där? Nummer 2 på högersidan. Men ja, vi ser vad som händer här. Oj, oj, oj. Ja, han ligger ner där på högersidan. Men ja, vi ser vad som händer här. Oj, oj, oj. Ja, han ligger ner där. Bak till nummer 61 som är Matushkin. Och det är en chans där. Det är. Jag försöker pressa in pucken. Bak till nummer 61 som är Matushkin. Och det är en chans där. Det är. Jag försöker pressa in pucken. Vänster kanten, Dahlroth. Sandström. Nej, det var inte Sandström. Det var 24. Ja, då är det Bodenmål då. I spel 4 mot 4. Bodenmål. Det är vänsterkanten Dahlroth. Sandström. Nej, det var inte Sandström. Det var 24. Ja, då är det Bodenmål då. I spel 4 mot 4. Bodenmål. Det är trycket. Dahlroth kan gå på skott. Han har gjort mycket poäng därifrån. Ja, trycket. Dahlroth kan gå på skott. Han har gjort mycket poäng därifrån.